De tre frågorna i graven. Vem är din herre? Vilken är din religion? Vem är din profet? Vem är din herre? Min herre är Allah. Vilken är din religion? Min religion är islam. Vem är din profet? Min profet är Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islams tre nivåer. 1. Islam. Att underkasta sig Allah i lydnad till honom och att hålla sig borta från kirk, avguderi. 2. Iman. Tron. 3. Ihsan. Att utföra dyrkan på bästa möjliga sätt. Islams tre nivåer. 1. Islam. Att underkasta sig Allah i lydnad till honom och att hålla sig borta från kirk, avguderi. 2. Iman. Tron. 3. Ihsan. Att utföra dyrkan på bästa möjliga sätt. Islams fem pelare. 1. Trosbekännelsen. Det finns ingen sann gud värd dyrkan utom Allah och att Muhammad sallallahu alaihi wasallam är Allahs tjänare och sändebud. 2. Bönen. 3. Almosan, zakah. 4. Fastan. 5. Pilgrimsfärden, hajj, för den som har möjlighet.